Den här videon presenteras av ladda.ac. Hitta bästa laddboxen för dig. Macrent, din fullserviceleverantör med Sveriges största Apple-lager. Samt Kempower, laddinfrastruktur för elbil, lastbil och båt. Hej och hjärtligt välkomna, Peter Esse här, och jag står vid en Audi SQ6. En bil som jag precis har varit ute och testkört under hela dagen. Inte exakt denna, men en annan variant. Och kommer kunna prata mer om den i början av nästa månad. Audi är ju premiummärket i Volkswagen-koncernen. Det tar upp priset lite. Och Q6an är visserligen inte den dyraste bilen som de har. Det är ju Q8 e-tron om vi pratar el. Men Q6 tangerar de där priserna med över miljonen om vi vill ha allt som är roligt med bilar. Det är alltså det här som de europeiska politikerna vill skydda genom strafftullar mot Kina. Och EU menar ju att det handlar om illegala subventioner som gör att de kinesiska biltillverkarna kan konkurrera på ojämna villkor med de europeiska biltillverkarna på europeisk mark. Men frågan är vilka som drabbas av det. Jag tror ingen har valt mellan en Audi Q6 eller föregångaren Q8, inte ens Audi Q4 och en kinesisk utmanare. Vi köper ju de här bilarna för att det är en Audi. Vi köper de här bilarna för att de kostar som en Audi. Vi identifierar oss som Audi-ägare. Frågan är ju då istället vilka är det egentligen som kan riskera att drabbas för europeisk del av den här oschysta situationen som då EU menar vi befinner oss i. Ja, när jag var i Kina så gjorde jag faktiskt en video om det. Och den videon har medlemmar på min kanal, betalande medlemmar, kunnat se redan. Halva den videon handlar om just denna fråga. Så jag tänkte att vi tillsammans kan ta och titta på den. Bakgrunden till den här resan när jag är i Kina och besökte dels China Auto Show i Peking. Och sen vidare till Wuhu som ligger ungefär, jag tror 100 mil från Peking söder ut. Åkte tåg, snabbtåg, det gick 350 km i timmen, rakt framåt. Jag blev inte åksjuk en endaste gång. Sådana tåg vill vi ha i Sverige, kan jag säga. Frågan är om vi vill ha Cherry i Sverige. Ja, allt det här handlar om att bolaget Cherry, som är en av Kinas största biltillverkare, men som vi har helt missat. Vi har inte haft någon relation till dem alls. De har försökt etablera sig i Västeuropa eller EU två gånger tidigare, men det hade blivit någonting. Däremot så är de stora i Ryssland. Spanien har de stor tillvaro i, tror jag. Och det är ju visserligen Västeuropa, men liksom den här hela Europasfären då. Brasilien är jättestora. Ska vi skönt att bli av med den här dieselhäcken. Tack. Och detta är då det här nästa tredje stora försöket. Och då bjöd de in oss del på mässan och dels sen då ta oss vidare till Wuhu, där vi har haft nästan en vecka av olika aktiviteter. Provkört, besökt fabriken, provkört de olika varumärkena, olika typer av bilar. För Cherry har ganska så många varumärken, kan jag säga. De har bolaget Cherry Jaguar Land Rover, så att de är inblandade i tillverkning av det för kinesisk del. De har Exeed som är det är inte bara elbilar, men i Europa kommer det vara det. Getor, iCar. Och det som är intressant är att iCar står där, fast i ett annat varumärke som heter Jayco. Cherry Auto, Covin Auto, Southwest och Moda. Och det som händer här nu är att Cherry finns då redan i Europa, men inte i den sfären som vi tänker så mycket på. Där kommer de då lansera de nya varumärkena Omoda och Jayco. För svensk del så är det först Omoda som gäller. Omoda är lite, ska vara lite ungdomligare. Och det som först ut då är Cherrys E5 som då kommer heta Omoda E5 i Sverige. Och det är den jag också har provkört när jag var i Nederländerna. Det de gör då är att de tar sina bilar, de har redan ett gäng olika miljarder av modeller. Och sen slänger de på respektive varumärke för respektive marknad. Så du kan heta Cherry någonstans, Omoda någonstans,
Jayco kan heta Cherry någonstans och Jayco någon annanstans. Det vi kommer få se först om våra fem, det är ju, kommer ju utmana Kia Niro ungefär den klassen. Men också BYD är väl det som Atto 3. Just E5 känns ju som en liten dussinbil formmässigt extern. Men man ser att interiören är bättre än BYD. Men den var nog inte riktigt komfortabel som BYD Atto 3. Så det är lite ge och ta. Allting för den handlar ju om pris. Pris. Vad kommer de sälja den för? Men sen då så har de ett annat segment och som är lite finare. Och här så heter det ju Exceed. De bilarna kommer att lanseras i Sverige under varumärket Exlantics. EX Atlantics. Exceed är ju taget på flera olika håll. Inklusive lätt att blanda ihop med Kia Ceed. Och då är det bara för europeisk del elbilar. Och då är det ganska lite fina elbilar. Och faktiskt riktigt fina elbilar. Allting inspireras ju av andra biltillverkare. Så någon jag satt i kändes väldigt mycket Mercedes. Någon annan kändes, jag skulle säga, lite Jaguar-aktig då, interiörsmässigt. Det som kommer då, det är en stor SUV som heter ET och sen en sedan som heter ES. Det som var häftigt med sedanen var att hela bakre delen var en stor panoramafönster fast bakåt och riktigt fräckt. Och den stora SUVen, den är ungefär som Xpeng G9. Där har vi verkligen kloss an hur Xpeng har gjort. Och det är nog också där i pris och även känsla de kommer vara. Som de två bilarna. Så det kommer ju komma mer kinesiska utmanare som säljer bilar. Visserligen inte för så här, kinesiska priser. Men du får väldigt mycket för pengarna. Oavsett om du tar den här lite billigare områden. Men också de här lite premiumbilarna. Och då är ju frågan, vilka konkurrerar de mot? Det är det som hela den här videon handlar om, hela analysen. Vilka kommer att slås ut? Vilka europeiska biltillverkare, amerikanska och svenska biltillverkare kommer slås ut? Och om det kommer till svensk del så är ju Volvo redan i den kinesiska sfären. Så de är ju, det är ju lugnt. Kinesisk framgång är svensk framgång i princip. Sen är det ju tydligt att Volvo börjar ta fram bilar för andra. I dagsläget så är det ju bara EX90 som känns svensk. EX30 känns som att man tar fram det till en helt annan marknad. Och det har man ju också. EM90 som vi såg här i Kina, den finns inte ens i Sverige. Det kommer inte heller finnas. Utan då kanske det snarare blir en annan. Jag vet inte, Seeker Mix kanske blir Volvofierad. Lite mindre sån MPV eller minibuss. Vilka är det då som det kinesiska hotet? Var i ligger det kinesiska hotet? Och det kinesiska hotet ligger i att folk som inte bryr sig om bilar, vilken bil de ska ha, så himla mycket. Det tenderar till att kunna väljas bort vissa där, men det är inte det här att man verkligen väljer det här märket och identifieras med. Alltså de som bara behöver en bil någonstans. De som traditionellt sett köpt Ford, de har köpt Opel, delvis Volkswagen, men Volkswagen har massa andra styrkor och jag skulle säga att jag tror man väljer ofta Volkswagen i ett identitetsperspektiv också. Så de som jag nästan helt säker kommer slås ut, det är de här varumärkena som vi köper utan att ha relation till dem. Stellantis-gruppen kommer nog också få problem med sin Peugeot och Citroën i vissa delar. Sen i Frankrike och runt om i kanske Sydeuropa så har de nog inte det problemet. Men många av de här varumärkena vi bara förhåller oss till, vi bara ser. Jag tror att Toyota, deras kundgrupp börjar ju dö ifrån nästan. Får jag vara så hemsk att säga det. Det är inte många Toyota-fanatiker kvar på planeten längre. De kommer ju sälja fossilbilar. Vissa av japanerna, Nissan tror jag har svårt att hävda sig i Europa mot Japan. Jag tror många av de japanska biltillverkarna kommer ha svårt att hävda sig i Europa. Men kanske inte Japan. De är så dominerande på produktion också. Det var, fabriken såg ut som vilken bilfabrik som helst. Gick upp till 12 timmar per dag. Och sen har de en dag ledighet. Fabriken ur ett ergonomiskt perspektiv så verkar den vara helt okej. Okay. Så det är inte så att de slits ut i den hänseenden. Sen måste det vara extremt utmattande att jobba så mycket. Men just det här att bara producera, bara skicka ut bilar på marknaden högt och lågt, liksom nästan som en bombmatta. Det är kineserna otroligt duktiga på och Cherry verkar ju verkligen ha satt det i som en konstform nästan. Och där har inte
bilmärken. De kommer göra det billigare och bilarna är inte dåliga. De är ofta bättre. System är bättre. Du får väldigt mycket kvalitetskänsla interiörsmässigt jämfört med vissa av de här lite trötta europeiska biltillverkarna. Jag vet inte, är Opel europeiskt? Ja, jo, det är det ju. Stellantis äger ju det numera. Så att det är inte så att vi som konsumenter blir straffade av att välja kinesiskt heller. Garantier är absolut inte sämre, tvärtom. Om man kollar batterierna är sämre. Nej, allt kommer ju från BYD och Cattle ändå ju. Så det är min analys. De biltillverkare som inte har en identitet, de som inte har ett utseende som står ut som jag är stolt att ha på uppfarten, de biltillverkarna har ingenting att komma med jämfört med de kinesiska utmanarna. Sen måste jag också prata om hur de ser på oss journalister. Där hade vi ungefär halva den filmen som handlade om vilka europeiska biltillverkare som, eller inte bara europeiska biltillverkare, men biltillverkare som säljer i Europa, som kan få problem med de kinesiska utmanarna. Resten handlar om hur det är att jobba och vara inbjuden av ett kinesiskt bilföretag och kulturen där och vad vi ska tänka på. Den, om ni vill se den, så får ni gärna bli medlem på min kanal. Det gör ni genom att gå till beskrivningen, trycka på länken, så kanske vi syns och hörs i den typen av innehåll framöver också. Men annars så kommer det naturligtvis massvis med video som är kostnadsfria för alla här också framöver. Ha det gott, sitta och prenumerera, ge en tumme upp, hej! Den här videon presenteras av ladda.ac. Hitta bästa laddboxen för dig. Macrent, din fullserviceleverantör med Sveriges största Apple-lager. Samt Kempower, laddinfrastruktur för elbil, lastbil och båt.